men ha bara is i magen, det ordnar sig. Det är mitt nöje att se varför det man gör här idag. Jag heter min bröst. Jag tycker historien jag utvecklas ska få äventyras, ska få lära sig småningom skillnaden mellan kyckling och kycklingvinge. I detta arbete har nu alla ni som sitter här hjälpt. Stor respekt och också stor värme som jag nu ber henne. Hjärtligt välkomna hit idag till Kungliga Slottsbågen. Det värmer mig att se här. Jag gör till min 70-årsdag till den generösa gåvan i form av stiftelsen Care about the children. Blev jag överrumplad och väldigt glad. Det visade ett förtroende för mitt engagemang för och arbete med barn. Och det rörde mig. Tack vare denna gåva har jag under 10 år kunnat stödja olika projekt som mina andra stiftelser inte haft möjlighet att gå in i. Min högsta önskan har varit att stiftelsen ska stödja ett brett urval av barn- och ungdomsorganisationer som i sina projekt arbetar en tydlig fokus på FNs barnkonvention. Kristusunds arbete har gjort skillnad, och den skillnaden har verkligen behövts. Barn i världen står inför att många kommer att glömma. Och några hoppade upp på scen och gjorde det. Både vi och andra stiftelser har bidragit till en bättre framtid för många barn. Och jag är stolt över att ha kunnat bidra till att dessa svåra frågor... Carl Pil sitter där. Fredrik Urström där borta. Vi bildade ett team som samlar in 56 miljoner från näringsliv och privatpersoner. Och vi sitter här. Jag hälsar Therese från Liksö Finverken för att du så under de 2 senaste åren drygt fört skutan i hand som flykt. Tack så mycket. Även till styrelsen, det är så mycket tacksamhet här.